Ni får gärna sjunga med de som kan den här på plattan. I denna ljuva sommartid, gå ut, väl och röj, den stora röjdara. Se hur röjden jorden står, se hur för dig och mig hon får så underbara hår. När jag hör trastens klara sång, när lärka han jublar dagen lång, högt ovan fält och backar, då kan jag icke tiga still min Gud så länge jag är till. För livet jag dig tackar, behåll mig till ditt paradis och lär mig på det trogna vis i dina gårdar grönska. Låt mig få känna dig allen i trohet sam, i kärlek ren, så vill jag mig ej önska. Halleluja! Amen.